Jolo, så har vi sitter här allt vikskiftet och strippa balls och sänt Snapchat till kvann annan Karsten Evits spola av Söltafjör upp och ner. Sänd jag en tjänre sms till fast chicks norran för ding, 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 ding. Så känner bara allt åter in, ja, fest. Nå, kvar kommer till för top dollar mofo och en Aprilia power crime. Robert? Ja, jag lovar jag ordnat imorgon. Imorgon? Ja, men... Jag gör det kvalt. Ver ung edeltøyn som 18 år og yngre. For bare 5 kroner om måneden, først og fria tale, fritt sms og 100 megabyte data. Treiten at foreldre eller avværende har fria tale fra ver eller vinnelig frihalt fra fria tele og i ver ung vil knyttet. Ver midt og i verene.